lyfter er hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium från Matteus 16 och den första versen. Jag läser i Jesu namn. Fariserna och sadducerna kom fram och ville snärja Jesus och begärde att han skulle visa dem ett tecken från himlen. Men han svarade dem: på kvällen säger ni, det blir vackert väder, för himlen är röd. Och på morgonen, idag blir det oväder, för himlen är röd och mulen. Himlens utseende förstår ni att tyda, men tidens tecken kan ni inte tyda. Ett ont och trolöst släkte begär ett tecken, men de ska inte få något annat tecken än Jonas tecken. Och han lämnade dem och gick sin väg. Amen. Helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Gör oss vis till frälsning genom ditt ord. Tala till liten och stor. Herre, ge var och en det som man behöver. Av varning för varning eller tröst. Amen. Hur Jesus än gjorde, ja, så blev det fel. Enligt fariserna och sadducerna. När Jesus gjorde det, ja, då var inte det bra. Och när han gjorde något annat, så var inte heller det bra. De ville snärja honom och begärde att han skulle visa dem ett tecken från himlen. De ville själv ställa upp villkoret för om de skulle tro eller inte. Om du gör det, ja, då ska vi tro på dig. Men saken är den att det är Gud som har en plan. En frälsningsplan som gäller. Vi hörde om den i Kolosserbrevet, i episteltexten, att han gav sin son på korset. Han skulle utstryka skuldebrevet. Det var hans plan. Men folk har sina egna planer och sina egna tankar. De säger, om du vill att du ska tro, att vi ska tro på dig, ja, då får du överbevisa oss, Jesus. Då får du ge oss ett riktigt bra tecken från himlen, så ska vi tro på dig. Så sa de på Jesu tid. Ge oss ett riktigt tecken så att vi kan vara riktigt säkra på att du är Messias. Ja, ska vi tro att du är värd att tro på, ja, då behöver vi ett sånt märkligt tecken. Och så tänker man att nu lägger vi liksom bollen hos Jesus. Nu är det upp till Jesus om han kan klara av och överbevisa oss. Så är tankegången också idag. Man ställer upp sin egen plan, sina egna villkor. Om du, Jesus, låt mig få det där jobbet eller den bilen eller bli gift med den eller den, då ska jag tro på dig. Men vet du hur det ofta går? Med våra egna planer, de går ofta om inte. Det händer att de håller sitt löfte som ger din nöd en stund. Men det är så många som glömmer Jesus när nöden är över. När man har fått det man vill ha, då tänker man att det var tur. Eller att det var slumpen eller öde. Men man tackar inte Gud och man såg inte tecknet i det. Den tankegången är så utbredd att det är Gud värd att tro på. Ja, då får han väl överbevisa oss om att han finns.
Tyvärr är det också så att man från predikstolen predikar efter människors planer. Det var en känd predikant som hade den tanken att människor, de förstår ju inte den religiösa världen. Därför måste vi tala till dem om det de förstår. Och det låter ju klokt, eller hur? Det låter väl vettigt att vi inte ska tala med människor om det de inte fattar. Utan vi får liksom komma ner till dem och prata om saker som de kan förstå och relatera till. Sören Kierkegaard säger, vi ska predika det människor inte förstår och inte vill ha. Märkligt. Vi ska predika det folket inte vill höra och de inte frågar efter. För människorna är fördärvade. De vet inte sitt eget bästa. De har sin plan för sitt liv. Och så blir det liksom, ja men kan Gud nu bevisa att han är värd att tros på? Ja men då kanske jag kan tänka mig att jag kan lägga min tro på honom. Inget behov för Jesus. Vad ska jag med Jesus till? Det är inte så sällan man hör det. Vad ska jag ha Jesus till? Jag klarar mig gott här i världen. Jag har allt jag behöver. Jesus, han kan väl vara för döende, svag och sjuka. Och det var en arbetskamrat i försvaret. Det förvånade honom att jag behövde Jesus. Som inte hörde till någon av de tidigare kategorierna. Det blev en gåta för honom. Här i texten får vi höra att det är Gud som avgör vilka tecken som är giltiga och inte. Här får vi höra att det är Gud som avgör kriterierna vi har med en helig Gud att göra. Vi kan inte göra som de här och liksom pruta med Gud. Om du ger mig det, ja då slår jag till som om det vore jag. Och köpa någonting på i reklambladet som kommer. Det finns ju de som gärna vill pruta. Och så säger de, ja men om jag får med den här också, då slår jag till. Eller om du kan ge mig 10% på den här traktorn, då slår jag till. Och så funkar det ju i världen att det kan gå. Men Gud har en plan. Som han håller sig till. Gud, han sätter tecknet. Och han sätter kriterierna. Det är nämligen värt för dig. Om du vänder honom ryggen. Och inte tvärtom. Frågan är inte om Guds rike kommer. Men frågan är, blir du med i Guds rike när det kommer? Budskapet som Bibeln ger. Det är inte ett erbjudande som du liksom kan överväga. Behöver jag det här eller inte? Det är en tillsägelse. Det är en tillsägelse att du är under Guds nåd. Eller du är under Guds vrede. Det finns frälsning att få hos Jesus. Men ingen frälsning utanför honom. Himlen är röd. Ja, då blir det vackert väder. Så sa de. Men så när det kom morgonen, då sa de, himlen är röd. Nu blir det oväder. Man anpassade sig efter hur det såg ut runt omkring. Och så fick man rätt hur man än gjorde. Vad man än hade sagt dagen innan. Det ser vi också på dagens vetenskap. Den har förändrats.
lära dem både det ena och det andra. Man omarbetar teorier, det som kallas fakta. En dag det är något annat om 100 år. Men Gud, han är densamma. Igår, idag och till evig tid. Och hans plan nu förändras inte, utan den håller. Det är en frälsningsplan för dig, vem du än är. En frälsningsplan. Men han handlar efter sin plan. Han vill dra dig in i sin plan. Det är som vi pratade med vår granne här om mig och min fru. Varför är vi oeniga? Om hon hade tyckt som mig, då hade vi varit eniga. Det är inte så lätt att det är så. Men Gud, han vill dra oss in till sin plan som är den bästa. Det är nämligen den enda plan som finns för dig och mig att bli frälsta. Du har låta oss böja oss in under Jesus. Under hans kors, under hans välsignade blod som renar från all synd. Det är frälsningens väg, och det är den enda vägen. För han är väg en, sanningen och livet. Den här textavsnittet, det får ett tragiskt slut. Det får ett lyckligt slut. Vi vill gärna, när vi läser en bok eller någonting, ha ett lyckligt slut. Men den här texten slutar, och han lämnade dem och gick sin väg. Det kunde ha stått och han lämnade dem och gick iväg. Men jag tror att det har en innebörd också, att det står sin väg. För fariseerna och saduceerna, de gick sin väg och Jesus gick sin väg. Det var två olika planer. När vi var i försvaret, så innan vi gick ut på ett uppdrag, så skulle alltid gruppchefen utarbeta 3 olika planer. Och så skulle vi välja en av dem, den som var den bästa. Och ibland kunde kanske vi tycka att en plan var bra. Men så hade inte vi helhetsperspektivet. Vi kanske tyckte att det var jobbigt att gå långt. Och därför tyckte det var bättre att vi tog bil eller båt långt. Men i planen ingick att tänka på fienden. När måste vi börja gå? När måste vi börja simma? När måste vi börja dyka under vattnet så de inte ska se oss? Gud, han hade en plan som inte var den lättaste. Han hade en plan som innebar att hans son skulle lida och dö. Och det är frälsningsplanen. Och den som vill bli del i den frälsningsplanen, det innebär en död från sig själv och en uppväckelse till Gud. Den nya födelsen. Och var född på nytt, var född ovanifrån. De gick sin väg och Jesus gick sin väg. Är du född in på den smala vägen som leder till livet? Vi hörde i Kolosserbrevet 2 om dopet. Det är en port in till livets väg. Men det är så många som överger
sitt ords Gud. Då behöver de bli födda på nytt. Inte genom att bli döpta på nytt. Inte genom att vända tillbaks till sitt ord. Men genom att vända tillbaks till sin Gud. Till sin frälsare som de övergav. Som lovade dem allt för ingenting. I sin frälsningsplan. Men de gick sin väg. Kanske är det någon som lyssnar idag. Som har satt upp tecken och kriterier för att du ska vara en kristen. För att du ska tro. För att Gud ska vara värd dig. Och så fick du inte det du bad om. Och så vände du dig om och gick din egen väg bort ifrån Jesus. Bort kanske på syndens väg. Du visste att här kan jag inte vara om jag ska till himlen. Men du tyckte att din plan var mycket roligare eller mycket bättre. Och så övergav du Guds frälsningsplan. Och när vi läser om den rike unge mannen som kom och ville bli, han förstod att det var något som fattades, och Jesus sa: gå och sälj allt vad du äger och kom sen och följ mig. Då står det, han gick bedrövad bort, ty han ägde mycket. Det kostade för mycket att överge kärleken till pengarna. Det kanske kostade för mycket för dig och överge din skötesynd. Det kanske kostade för mycket att bryta med kompisarna som förde dig på fel väg. Det kanske kostade för mycket att säga nej till de som ville få dig att arbeta när du skulle vila. Det kanske kostade för mycket att säga nej till syndens och lustarnas makt. Till lögnens väg. Det kanske skulle kosta dig ditt namn och rykte om du skulle tala sanning. Och så ville du behålla ditt ansikte utåt. Och började gå lögnens väg. Och så övergav du på så sätt Guds väg och Guds frälsningsplan för just dig. Han ropar inte till mannen som gick och drömde bort: jag menade det inte så. Nu kan vi tänka sig att du kan vara, du och jag, vi kan ha ett frälsningsförhållande tillsammans med många andra. Är det så vi vill ha i våra äktenskap? Du står där framme och lovar. Tills döden skiljer oss åt. Tillsammans med. Men inte bara dig. Jag vill ju ha andra män också. Eller jag vill ju ha andra kvinnor också. Du är ju den främste. Det är klart att du är den främste i mitt liv. Men jag vill ha många andra också. Jag vill inte bara en fru. Jag vill ha många fruar. Jag vill ha många män. Då förstår vi att det är något konstigt i det äktenskapet. På samma sätt i äktenskapet som heter tron. Tron som binder dig av Jesus tillsammans. Kan du då ha Jesus? Du säger att du har Jesus som den främste. Men så vill du ha andra också. Då överger du Guds plan. Och då måste Gud överge dig. Vi kunde ha tänkt att han skulle sprungit efter den rike unge mannen. Och sagt:
Jag menar inte så hårt. Tänk, en rik, inflytelsesrik man. Det vore väl något att ha i församlingen. Det viktiga är väl att vi är många. Att vi är tillsammans. Att det inte är strid i församlingen. Det är väl det viktiga. Men det är inte det. Det viktiga är att vara sann. Sannhet i hjärtat är vad Gud vill ha. Mannen, han kunde inte ge allt. Han vände sig om och gick. Hur får då de människorna inget tecken? De som bad honom om ett tecken från himlen. Jo, de får det. Den som böjer sig för sanningen och ber, visa mig Herre din väg. Jag vill vandra i din sanning. De får tecknet och de ser tecknet. Men de skriftlärda och fariseerna, de såg inte att profetierna, att tecknen från himlen, de hade getts. Johannes döparen, han säger till sina lärjungar: blinda ser, döva hör, lama går, och för fattiga predikas glädjens budskap. Guds apostlar, de ger akt på tiden, ljuset av Guds ord och profetierna. Det var ingen annan än Messias som kom för att göra sådana tecken. Och då får också ett tecken till, som Jesus säger här. Att de ska få Jonas tecken. De ska få Jonas tecken. Jona, han var i fiskens buk. Han kom levande upp igen. Så ska människosonen korsfästas, läggas i grav och uppstå. Jesus, han hade också gjort tecken, som vi sa. Han har gjort stora tecken. Han hade gjort så stora tecken att om de hade gjort sig Tyres och Sidon, så skulle de omvänt sig i säck och aska, står det. Men vi vill liksom ha det skrivet på himlen med blinkande neonskyltar och pilar. Det är Jesus. Men de hade fått det. Om de bara vill tro ordet. Om de bara vill tro ordet. Om ni inte jagt på de tecken jag gjort, är som Jesus säger, så kanske ni vill jagt på Jonatecknet. Det som ska, om ni inte jagt på det som har hänt, det jag har gjort, det ni har fått se och höra om ni inte jagt på det, så kanske i alla fall att ni vill jagt på Jonatecknet som jag ska göra. Jonatecknet. Han dog och uppstod igen. Han blev sargad för våra överträdelser, slagen för våra missgärningar. Straffet blev lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår har vi fått läkedom. Han blev gjord till synd för oss, för att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Var det någon som ville lita på och ta emot Jonatecknet?
Vi ska gå till Apostlärningarna 2 och 22 och läsa. Det är från Petrus pingstpredikan. Och det är som en kommentar till Matteus 16 som vi läste här. Israeliter, lyssna till detta ord. Jesus från Nazaret var en man som Gud bekände sig till inför er genom kraftgärningar, under och tecken. Som Gud genom honom utförde mitt ibland er, så som ni själva vet. Det var de tecken som de hade bett om och som de hade fått. Och så kommer Jonatecknet. Efter Guds fastställda plan och beslut blev han utlämnad. Och med hjälp av dem som är utan lagen spikade ni fast honom på korset och dödade honom. Men honom har Gud uppväckt och löst ur dödens vånda. Jonatecknet. Död och uppstånden. Jesus, han bestämde själv vilka tecken som var de avgörande. Var det någon som ville lita på och ta emot de tecknen? Ja, vill du lita på och ta emot Guds plan för ditt liv? Tecknen står fast som klippan. Hans död och blod ska gälla. De brydde sig inte om det. Jesus, han gick sin väg. Men var det då ingen som förstod vad det handlade om? Var det ingen som såg tecknena i tecknena? Jo, om vi går längre fram i Apostlärningarna 2 här i pingstpredikan, det vers 37, så står det: när de hörde detta höjde till i hjärtat på dem. Och de frågade Petrus och de andra apostlarna: bröder, vad ska vi göra? Petrus svarade dem: omvänd er och låt er döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då ska ni få den helige ande som gåva. Till er gäller löftet och era barn och alla de som är långt borta. Det var några som kände ett styng i sitt bröst när de hörde Petrus predika. Tecknen var uppfyllda. Det var Messias som hade kommit. Och det står också i Matteus 21 och 32: ty Johannes kom till er på rättfärdighetens väg, men ni trodde inte på honom. Publikaner och horor trodde på honom, och fastän ni såg det ångrar ni inte heller efteråt och trodde på honom. Det går som en Berlinmur genom mänskligheten. Några tar emot Jonas tecken. Det är några som inte Jesus vänder sig bort ifrån och går, men tar emot när de kommer. Det är publikanerna och syndarna. Det står i Lukas 7 och 29: och allt folket som lyssnade, också publikanerna, gav Gud rätt och döpte med Johannes dop. Men fariseerna och de laglärda förkastade Guds plan för dem och lät inte sig döpa sig av honom. Några tar emot hans plan och några förkastade Guds plan för dem. Man är på den ena eller den andra sidan. Publikanerna och synderna, de har inte det problemet att de undrar: kan Gud komma med så stora bevis för att han finns så att jag ska tro? Kan Gud överbevisa mig om att det här liksom inte är bara en stor explosion? Och vi har utvecklats under miljarder år. Ja, då ska jag väl tro på honom.
Det var inte deras stora problem. Hur kan det finnas så mycket ont i världen när Gud är god? För publikanerna och syndarna. De hade ett helt annat problem. Hur ska jag som är en syndare möta en helig Gud som ska döma med rätt och rättfärdighet? Det var syndarnas problem. Är det ditt problem? Är det ditt problem att du ska möta en helig Gud en dag och stå inför honom? Är ditt problem? Vill Gud överhuvudtaget veta om mig? Vill han ha med mig att göra? Finns det hopp för mig när mitt jordeliv är slut? Det stora svaret på publikaner och syndares problem är att Jesus är syndares frälsare. Det stora svaret att Gud hade en plan att dö i ditt ställe och uppstå till din rättfärdighet. Det var hans plan. Vi läste från Jesaja till Guds ord, till Guds undervisning, till vittnesbördet. Låt oss böja oss för Guds ord. Låt oss böja oss för Guds plan. Inte att ordet ska böja sig för oss och vår förståelse. Då blir vi som de fariser och skriftlärda som vi läste om i texten. De visste bäst själva vad de ville ha. Men de missade allsammans. Vi ber. Kära Herre och frälsare, böj oss du in under din plan. Gör oss vis till frälsning. Och Herre, för oss från syndens väg till ditt rike. Herre, du ser om ordet har talat till någon idag. Att han eller hon inte skulle skaka det av sig. Men komma till dig. Och göra upp med en nådetid. Du har ju sagt, Herre, att om era synder är blodröda så ska de bli snövita. Om de ännu röda som scharlakan ska de bli som vit ull. Men Herre, du fortsatte också sa att de som inte vill ta vara på din plan ska gå evigt förlorade. Och Herre, lär oss att betänka dödens visshet, evighetens längd. Att vi ska vara i en av två evigheter en dag. Ande, som dina fria frälsta barn på grund av din nåd och ditt blod. Eller som förtappelsens barn. I en evig pina borta från dig. Att vi valde vår egen väg. Vår egen plan. Till vår egen undergång. Det här är vår bön. I Jesu namn. Amen. Så sjunger vi nummer 89. 89.